skulle säga till inspelningen till förmån den tilltalade Andreas Andersson. Åklagaren börjar, varsågod. Mm, tack. Andreas skulle vilja säga någonting själv, för han signalerar om det går bra. Det går bra. Då gör vi så istället att Andreas börjar, varsågod. Ja. Ja, jag skulle vilja säga att först av allt, om jag skulle uppleva som känslokall eller något sånt, så är det för att jag har suttit isolerad nu över 11 månader. För att jag skulle klara av det så var jag tvungen att stänga av mycket av mina känslor. För ja, jag har suttit med mig själv på 4 väggar i nästan ett års tid. Och det har varit påfrestande, och därför har man fått ta bort mycket känslor och så. Jag vill också säga att ja, jag har sålt narkotika. Jag har sagt i förhör att jag inte har gjort det på grund av att jag skämdes för mina handlingar. Men samtidigt vill jag inte komma upp igen i en rättegång och ljuga. För jag ser det som ett allvarligt brott. Jag har fått råd från mina advokater att inte precisera någonting. Jag kan säga som så att jag har sålt narkotika. Jag har sålt olika mängder narkotika till olika personer och på olika platser. Men utöver det så vill jag inte gå in något mer vidare på det. Jag har känt Emilia sedan vi var typ 7-8 år. Vi har inte umgåtts hela tiden. Det har varit lite perioder. Vi bodde i samma sida av Tollarp. Så när vi var små så träffades man ute ibland hemma hos någon och lite så. Sen har vi inte haft någon direkt kontakt så genom alla åren. Men sen när vi började komma upp i tonåren, vi började gymnasiet och sånt, så började vi vara ute mer i byn, träffa kompisar och så. Och då träffades vi tåget ibland. Om man träffade någon när de skulle till affären till exempel, så kunde man snacka lite och hälsa, ta en cig lite så. Det var en period, jag, Emilia, Linus, Hampus och Romin. Då umgicks vi nästan dagligen i 2-3 månaders tid. Sen dog Hampus, och då gled vi nog alla ifrån varandra lite. Men vi har alltid liksom haft någon sorts kontakt på Snapchat och liknande. Träffar vi varandra ute så hälsar vi på varandra och liksom snackar och så. När hon fortfarande bodde på sina föräldrar så bodde vi ju på samma gata. Och då brukade vi, ja, båda hade, ingen hade någon sysselsättning, för båda hade avslutat gymnasiet. Då blev det att vi träffades på kvällarna, tog en cig, gick en runda, snackade, eller om vi delade på en joint till exempel. Och sen fick Emilia sin egen lägenhet, och då började vi umgås mer inomhus så att säga. Och då, ja, vi gjorde olika saker, men för det mesta så missbrukar vi tillsammans. Vi båda hade kommit i fel bana av livet, eller vad man ska kalla det. Och vi har alltid funnits där för varandra. Så vi har liksom alltid haft någon sorts kontakt, även om vi inte träffades varje dag. Så hade vi ändå kontakt, och om någonting hände så var det bara att höra av sig. Det var liksom ömsesidigt med den biten. Jag har också sagt till henne, för jag visste ju, och jag vill absolut inte sitta och prata skit om Emilia. Men som åklagaren redan har sagt så levde hon ju en liten annorlunda livsstil. Och hade sitt yrke, eller vad man ska kalla det. Och då är det ju också en fara i sig, så jag har sagt till henne att blir det några konflikter eller något sånt så får hon röra sig, så får jag ju komma, och så får man liksom sköta det därefter så att säga. Och det var ju som i en konversation som åklagaren också har visat på, att jag var en av få som var äkta, och att hon inte ville ha falska människor i sitt liv. Och när hon skrev det så menade hon på bland annat att jag sagt att jag finns för henne. Händer någonting så visste hon om att jag skulle hjälpa henne om någon skulle vilja göra henne något ont eller något sånt. Ja, jag tror jag stannar där.
Tack så mycket. Frågor då från åklagaren. Då tänkte jag att du kunde börja med, Andreas, och berätta om tiden runt den 22 november och hur ditt liv såg ut då. Menar du just den dagen? Eller liksom? Nej, jag tänker mer hur levde du? Du var inne på att du inte hade någon sysselsättning. Ja, jag var med kompisar. Alltid när jag var vaken så var jag hög. Jag hade kommit rätt långt ner i ett missbruk. Men ja, jag vet inte riktigt. Var med kompisar. Sov väldigt mycket. Ja, och sen som jag sa innan så gick jag runt och sålde narkotika bland annat. Vad hade du för dygnsrytm? Det fanns ingen dygnsrytm. Utan det var liksom jag vaknade när jag kände för det någon gång på eftermiddagen och la mig när jag kunde. Jag hade svårt att sova, men det var inte konstigt när jag hade alla droger i kroppen. Vad var det för droger? Det var olika droger, men framförallt cannabis och Xanol. Cannabis och Xanol? Ja. Och sen var det en del sprit också. Skulle du kunna berätta hur ditt dagliga intag såg ut då runt den 22 november? Hur såg det ut dagarna innan där? Ja, så fort jag vaknade så gick jag ut och tog en bong hit. Tog någon benzo, en, två stycken på morgonen kanske. Och sen så var det liksom, när jag kände för det så rökte jag. Du pratade om att det var sprit också. Drack du dagligen eller var det mer sällan? Inte dagligen, men det var ju inte sällan. Det var kanske 4 gånger i veckan eller något. Och sen varierade allt från en öl. Det var främst på kvällen eller natten jag tog sprit. Och det kunde variera allt från öl till vodka. Och så var du inne lite på vem du umgicks med. Levde ni alla det här livet eller hur såg det ut bland dina vänner? Alltså jag vill inte sitta och prata om vad mina kompisar har gjort och sånt. Men alltså ingen hade någon direkt sysselsättning. Och hur fungerade den här kombinationen för dig? Bong, är det att du går ut och röker cannabis, säger du? Eller? Ja. Hur fungerade den kombinationen med benzo och cannabis och emellanåt alkohol? Ja, jag blev lugn av det. Du blev lugn? Ja. Hade du någon medicin utskriven vid det här tillfället i november förra året? Jag hade en sovmedicin, men jag tog inte den. Eller jag tog den ibland, men inte alltid. Jag hade en behovsmedicin. Jag tror det var Stesolid om jag inte minns helt fel. Men alltså jag kunde ta en sån tablett om dagen eller någonting sånt. Men jag kände typ, jag tog så mycket annat så den hjälpte typ inte. Den hjälpte bara ett par minuter och sen hjälpte inte mer. Så jag tog liksom en sån om dagen. Jag överskrev. Jag tog inte mer av dem än vad jag skulle. För då tog jag det på annat håll, liksom starkare benzo istället. Okej. Och varför tog du starkare benzo? Ja, för att det var det som gjorde mig lugn. Och sen så berättade du att du var långt ner i ditt missbruk, säger du. Ja. På vilket sätt, alltså på vilket sätt skilde sig till exempel november månad åt från när du inte ansåg dig vara långt ner i ditt missbruk? Och när var det i tiden i så fall? Jag vet faktiskt inte. Nej. Faktiskt. När gick du in i tyngre missbruk? Alltså det var ju fortfarande samma sorts droger, men det var i större doser. Alltså
Eller vad var frågan? Ja, egentligen. Ja, jag förstår. Det var kanske inte helt enkelt formulerad. Men du säger att du är inne i ett tungt missbruk i november. Och hur såg det ut tidigare under hösten, om man säger så då? Det var likadant då. Okej. Så det var på samma sätt under hösten. Och under sommaren då? Det var nog inte... Jag minns faktiskt inte helt ärligt. Nej. Men det var väl snarlikt, inte lika mycket kanske. Och vad var det som hade eskalerat? Vilket intag var det som hade eskalerat under hösten? Det var alkoholen och ännu mer cannabis. Okej. Alkoholen och cannabisen? Ja. Jag rökte typ mer eller mindre cannabis istället för cigg, alltså lika ofta. Mm. Alprazolam, är det någonting du tog? Ja, det är Xanor. Mm. Och vad är det som skiljer dem åt? När du säger att det är samma? Är det olika? Nej, alltså alprazolam är verksamhetsämnet, det är Xanor. Uppfattade jag dig rätt att du sa att det tog du en till två på morgonen? En till två tabletter på morgonen? Något sånt. Mm. Men det är också så länge sedan så jag... Alltså jag minns inte helt, men någonting sånt. Mm. Men var det mer vid något tillfälle? Eller var det en till två tabletter? Alltså det var på morgonen. Och sen under dagen var det lite om man kände. Men jag tog inte... Jag tog liksom... En normal dag tog inte mer än 5-6 stycken. Okej, så sammanlagt 5-6 stycken? Ja. Mm. Ibland var det lite mindre. Men... Mm. Var det mer än 5-6 stycken vid något tillfälle? Nej, alltså det var... Om jag minns det rätt så var det kanske en gång i månaden. Nu kanske man tog 8 istället eller något sånt. Okay. Men jag tyckte att toleransen gick upp så mycket på benzo så jag liksom höll det där och så kunde jag istället röka mer cannabis till exempel. Och hur reagerade du på 8 tabletter de gångerna du tog det? Mm. Ja, som sagt, det är så länge sedan. Men mer lugn, man blir lite hög också av det. Istället, alltså, jag tog det som en daglig dos, så att säga. Benzo, så jag blir liksom, jag hade gått in mig på det. Så jag blir mer lugn än hög på det. Okay. Och det var så jag försökte hålla det också för att inte få upp toleransen och ta hur mycket som helst. Kunde du styra det? Ja, ben som kunde. Cannabisen satte jag ingen gräns på mig där och rökte jag så ofta jag ville. Mm. Får jag bara fråga, det är egentligen bara så att jag hänger med här. Benzo och Xanor, när du pratar om det är samma sak eller? Alltså benzo är ett gruppnamn och Xanor är en sorts benzo som är ja, den starkaste benzon. Okej. Och när du säger att du tog 5-6 tabletter om dagen, vad är det du pratar om då? 1 milligram Xanor. Men det är Xanor du pratar om då? Ja. Ja. Utländska. Jag ber om ursäkt för det. Mm, nej, det är inga problem. Hur kom det sig att du... För du säger att du tog dem för att bli lugn. Ja. Varför behövde du bli lugn? Mm, det är mycket ångest. Mm. Ja, jag vet inte. Mycket ångest, mycket känslor. Och vad berodde det på? Ja, så jag mådde inte bra. Och sen var det väl också lite för att jag tog så mycket droger liksom. Jag, kroppen blev ur balans så att säga. Mm. Och när du säger att du behövde bli lugn för att du hade mycket ångest. Vad hände med din kropp när du hade mycket ångest eller ditt sinnestillstånd? Jag blev ledsen typ. Blev du utåtagerande vid något tillfälle? Nej, det enda utåtagerande det var liksom... Om jag fick mycket ångest så kunde jag slå i en vägg eller slå en dörr eller slå på min boxningssäck, men aldrig mot människor. Nej. Under min sökframställan så gick jag igenom dina journaler. Mm. Är det någonting som du här och nu vill kommentera kring det jag läste upp där? Kring hur du agerade? Nej, alltså det stämmer rätt bra. Mm. Men att jag, det hände att när jag hade möte med läkare och sånt så kände jag att de inte lyssnade. Så då fick jag gå ut och lugna mig lite, ta en cigg till exempel. Och sen kämpade jag mig igenom det igen och gick in det igen. Okej.
Ja, det kanske finns anledning för mig att återkomma till det, de journalerna. Du har ju varit inne och berättat lite grann om hur du umgicks med Emilia och att ni var ett gäng under en period, du och Hampus och Linus och Romin. Mm. När var den här perioden? Det var när Emilia hade fått sitt körkort, tror jag det var. Mm. När i tiden var det ungefär? Jag vet om att det var vinter. Sen vet jag faktiskt inte vilket år, men jag tror det var när vi var 18. Mm. Du berättade att Hampus dog. Ja. Minns du när Hampus dog? Jag minns inte datumet. Mm. Var det någon som klandrades för hans död? Mm, det vet jag inte faktiskt. Inte vad jag vet. Nej. Just i november, hur såg din kontakt ut med Emilia då? Helt ärligt, jag kommer inte ihåg. Men vi träffades liksom inte dagligen, men vi hade ändå kontakt på Snapchat och sånt. Mm. Och vad gäller de kontakterna? Nej, så när man använder Snap så brukar man skicka till rätt många. Och alltså typ selfies. Ibland frågar man liksom hur läget till exempel och så. Mm. Kände du Emilias kompisar? Alltså Otto känner jag. Eller jag är liksom inte vän med Otto, men vi känner ju ändå varandra, vi båda bor i Tollarp. Mm. Daniela har jag bara träffat några gånger. Mm. Och sen hade vi typ inte mer gemensamma vänner som man umgicks med så. Nej. Vi och Max också. Det är Max Berneblad som du har åberopat som vittne. Ja. Mm. Vet du om hon hade några ovänner? Nej, faktiskt inte. Nej. Jag har ju fått reda på nu i efterhand att hon hade fått ett dödshot, men det är ingenting jag vet eller kommer ihåg. Mm. Jag kommer komma till det, för jag påstår att du var i lägenheten när hon fick det. Den 21 november, det är en torsdag. Mm. Har du några minnen från den dagen? Nej. Nej. Jag måste bara fråga dig, för du sa ju att du brukade vakna när du kände för det. Ja. Och när, om man bara sådär liksom, hur såg det i regel ut? När brukade du känna för att vakna dagen? Mellan 2 till 5 på eftermiddagen kanske. Okej. Okay. Och hur såg dina nätter ut? Ibland var jag uppe till tidig morgon, ibland dygnade jag, ibland kunde jag somna på natten någon gång. Mm. Och du minns inte torsdagen den 21 november hur den såg ut då? Nej. Nej. Hade du... Får jag bara klara en sak när det gäller den 21 november. Jag förstod det först på åklagarens fråga som att du inte minns någonting alls från den dagen. Är det så, eller är det så att du idag inte minns vad du gjorde? Alltså idag minns jag inte vad jag gjorde. Nej. Okej, det jag undrar är, så det är inte så att du liksom har hänt något så att du inte har några minnen från hela den dagen? Eller? Nej, inte den 21. Nej, okej. Mm. Jag gick igenom när jag gick igenom min sakframställan, så gick jag igenom en positionering av din telefon. Och bland annat så pekade jag på ett samtal där Emilia kontaktade dig på kvällen klockan 20:36. Mm. Och din telefon positionerade sig då på din hemmaadress. Eller på din hemmamast. Är det någonting du minns idag? Det samtalet? Nej. I samma
tillfälle så gick jag igenom ett samtal som du ska, eller utifrån din telefon till Emilia klockan 22.11. Mm. Minns du vad det telefonsamtalet handlade om? Nej, faktiskt inte. Nej. Och det gick ju också upp på din hemmamast. Men har du någon minnesbild om, för jag tänker att det här är ju ändå ett speciellt datum i ditt liv, med tanke på att du blev frihetsberövad sen i december. Har du haft några tankar kring hur tiden såg ut, eller dagen innan den här händelsen såg ut för dig? Hur menar du? Nej, jag bara funderar på om du har funderat över vad du gjorde då, eller när du fick reda på att de här samtalen var konstaterade, om du kan dra dig till minnes vad det gällde. Jag minns inte, men skulle jag gissa så hade det väl varit att hon ville ha några droger eller något. Mm. Hade ni den typen av kontakt med varandra, att hon ringde dig och ville ha droger? Ja. Mm. Och hur brukade det se ut då, rent generellt? Möttes ni upp eller levererade du det till henne då? Det var olika. Mm. När hon var hemma hos sina föräldrar som bor på samma gata, då brukade vi träffas ute. Sen när hon hade egen lägenhet så var det också olika om man träffades vid torget eller om jag stack in till henne och lämnade. Mm. Sen finns det ytterligare ett samtal, och då ser man att du har bytt mast. Att telefonen har bytt mast från din hemmamast till Marietorp-masten, som är den andra masten som täcker Tollarp. Har du någon minnesbild om vad som hände där? Eller vad var frågan, sa du? Ja, jag undrar om du vet vad du gör vid 22:30 på kvällen den 21 november? Nej. Är det du har samtalet exakt, eller vad har du för klockslag på det? 22.26 är det ett samtal. Och då är det från en kompis som heter Romin. Hjälper det dig på traven om jag säger att det är ett samtal från Romin? Nej. Har du något minne av att du tar det till Emilia den kvällen? Den 22. 21. Eller 22. Så på den 21 då, på kvällen, så vet jag om att jag stack till henne. När du säger så, att du vet om att du stack till henne, för du har ju precis sagt att du inte hade något minne från den kvällen. Jag kom på det nu. Jag trodde du menade den 20. Jaha. För det var my bad. Mm, det ska vara tydlig. Men då minns du att du åker till Emilia? Ja. Eller att du tar dig till Emilia? Ja, att jag gick till henne. Kan du berätta om det? Ja, alltså det... Minns ingenting direkt så, men mer än att jag sa till mamma att jag går ut en runda, eller att jag gick till Emilia. Och sen är min minnesbild att jag gick till Emilia. Mm. Det vanliga hållet som jag tar när jag går ut. Mm. Du minns att du pratade med mamma innan du gick? Alltså jag sa alltid till henne att jag sticker ut, eller jag sticker till henne och träffar den personen eller så. Mm. Om mamma inte låg och sov. Och hur var det den här kvällen? Jag för mig att hon satt och kollade på tv och att jag sa det. Och att du sa att du skulle till Emilia? Mm. Mm. Minns du varför du skulle ta dig till Emilia? Nej, antingen om vi skulle umgås eller att hon ville köpa droger. Mm. Men har du någon minnesbild exakt vad det var som gjorde att du tog dig till Emilia den här kvällen? Inte med 100% säkerhet, men jag tror att det var att hon ville ha droger och att vi skulle umgås. Okej. Kan du berätta då, du säger att du går, sa du den närmaste vägen till Emilia? Den vanliga vägen. Den vanliga vägen, sa du. Och hur tar du dig till Emilia då? Jo, då går jag ju raksträckan, så jag kommer och går förbi Emilias föräldrars hus. Och så kommer man till Pulkabacken och sen går över väguppet. Och sen är det en cykelväg som leder till brandstationen ungefär. Och sen är det rakt fram, så är tåget där. Mm. Är det en minnesbild som du har att du går så? Eller är det den vanliga vägen som du beskriver nu? Alltså det var den vägen jag alltid gick. Så det är det jag tror att jag gick. Mm.
Det finns en uppgift om att du varit hos en person som heter Aidas på kvällen. Ja, det är ingenting jag kommer ihåg. Nej, vem är Aidas? Aidas, det är en polare. Mm. Är det en person som du normalt sett umgås med? Ja, vi träffas lite då och då. Men du kommer inte ihåg att du har varit hos Aidas den här kvällen? Nej. Kan det ha varit så att du har varit hos Aidas? Det vet jag inte, för jag kommer inte ihåg. Nej. Det finns även en uppgift, jag kommer väl komma till det lite närmare sen, men att eller jag frågar så här, har du någon tillgång till någon cykel? Alltså jag har två cyklar som står utanför huset, men de har jag inte använt på år. För det finns en uppgift om att du skulle ha tagit dig till Emilia på cykel. Ingenting jag kommer ihåg. Nej. Och när du säger att du inte kommer ihåg, är det så att det är skillnad på att jag kommer inte ihåg eller att det var inte så, bara så att jag förstår? Om jag vet att det inte är så, så kommer jag säga det. Ja, det är bra. Men jag kommer inte ihåg att jag cyklade. Nej. Är det någonting du gjorde emellanåt? Du säger att du har två cyklar. Inte på någon av dem. Kan du ha cyklat på någon annan cykel? Ja, annars har jag haft tillgång till någon cykel då och då. Mm. Och på vilket sätt menar du då när du säger att du har tillgång till cyklar då och då? Ja, jag tänker inte säga någon namn, men Nej. Jag hade en kontakt, eller om man ska kalla det, som fixade cyklar. Snuddade då såklart. Den här kontakten, var det någon kontakt du hade under november förra året? Jag vet faktiskt inte. Eller när hade du den kontakten? Alltså jag vet faktiskt inte det då. Och hur, då måste jag fråga hur det gick till. Alltså du har en sån kontakt. Hur går det till då när du får tillgång till en cykel? Alltså jag vill inte säga tillgång. Men du behöver inte säga något namn, utan du bara berätta om hur det går till. Ja, i korta drag man träffas så överlämnar en person en cykeln och så får typ en hundring för den eller något. Nu hörde jag faktiskt inte vad du sa det sista. Man träffar typ personen och sen köper man cykeln för typ 100 kronor eller något sånt. Okej. Okay. Och vad händer med cykeln sen när man använder den? Ja, jag låste alla dem, så jag ställde dem lite där och där, och sen ibland hittades de, ibland stod de kvar. Okej. Okay. Och hur vet du att de hittades ibland? Vad menar du med det? Ja, de är inte kvar på samma ställe i alla fall. Aha, okay. Men då berättade du nu att du tog dig till Emilia den här kvällen. Ja. Vet du ungefär vad klockan kan ha varit när du tog dig till Emilia? Nej, alltså jag minns inte. Nej. Jag förmodar att det var kväll någon gång, men jag vet inte. Men mamma var vaken, sa du? Ja, jag tror det. Hur tror du? Var det någon annan hemma i din bostad när du gick? Alltså jag har ju läst i förundersökningen, så då skulle min lilla syster vara där, men det är ingenting jag minns idag. Nej. Minns du hur du var klädd den här kvällen när du tog dig till Emilia? Alltså, nej, inte direkt. Jag vet om att i förhör för jättelänge sedan så har jag nog sagt vad jag hade för kläder, men idag så vet jag inte. Mer än att jag hade en mörkblå tjockjacka som jag använde när jag rökte cannabis, för att lukten sätter sig i den. Så den jackan vet jag. Och jag vet om att jag hade gympapåse. Men sen vad är det för skor och byxor och sånt, det vet jag inte. Ja, du har nog lämnat lite olika uppgifter om det under förhören här. Men du säger att du hade en gympapåse med dig. Ja.
Vad hade du i den gympapåsen? Narkotika. Jag hade alltid sådana rökelser med mig, för om man röker cannabis så tänder man några sådana. Om man sitter inomhus så luktar det inte så mycket weed. Sen hade jag ett par byxor också som Emilia och jag hade snackat om att hon skulle köpa, för hon hade någon kund som ville köpa dem, eller köpa ett par märkesbyxor. Mm. Så du hade narkotika, rökelse och byxor? Ja. Mm. Och så hade ni pratat om att Emilia skulle sälja ett par byxor? Ja, jag kom på när jag sa byxor, men hon visste någon som ville köpa märkeskläder. Okej, okay. Vad var det för märke på de här byxorna då? G-Star. G-Star? Ja. Ja. När hade ni pratat om det? Kommer inte ihåg det då. Nej. Och vad skulle man sälja de här byxorna för? Vad sa du? Vad skulle Emilia sälja de här byxorna för? Det vet jag inte, men de kostar typ 2000 nya. Okej. Okay. Och vad skulle du sälja dem för? Jag vet inte, 1000 kanske. Mm. Men det är ingenting jag har minnesbild idag, att jag kommer ihåg att jag hade satt ett pris på dem eller så. Mm. Okej. Okay. Så du hade din mörkblå tjockjacka och så gympapåse. Mm. Du kommer inte ihåg hur du var klädd i övrigt, är det riktigt? Det hördes ju ett förhör med dig den 4 december, och det är i samband med att du anhölls. Med rättens tillåtelse skulle jag bara vilja peka på vad som anges där. Ja, och var är vi då i? Då ska vi se, då är vi i det G-protokollet, Andreas förhör. På sidan 33. Ja, jag ska bara ta den. Sedan 33 då. Och då, det här är ett dialogförhör. Och då får du frågan, och när du lämnar huset, hur minns du hur du var klädd? Och då svarar du, vinterjacka, byx, eller vanliga joggingbyxor typ. Så får du frågan, okej, vinterjackan, vilken färg var den? Svart. Den var svart. Så säger förhörsledaren, svart och joggingbyxorna. Och då svarar du, gråa tror jag. Gråa, vad hade du på, eller vita, gråa eller vita svarar du. Mm. Och vad hade du på fötterna? Gympadojor. Och vad är för färg på dem? Ja, de var röda. Röda. Är det någonting som du minns idag? Att du... Nej, alltså jag vet om, jag minns att jag har sagt någonting sånt. Men idag vet jag inte med säkerhet. Nej. För det... Mitt minne också, jag är inte riktigt säker på exakt vad jag kan minnas och vad jag har läst, så att det har blivit ett minne eller vad man ska kalla det. Och jag ska väl tillägga här att du är inte säker på skorna, utan du nämnde ett par gråa Nike-skor här också. Ja. Mm. Men det är ingenting du minns idag? Nej. Nej. Det enda jag minns är att jag hade den mörkblåa jackan. Mm, för här säger du att den var svart. Jag vet inte varför jag sa det. Nej. Har du flera jackor? Ja, jag har ett par stycken. Mm. Någon svart? Ja, det har jag. Okej. Hade du någon, eller har du någon uppfattning om när du kommer till Emilia? Nej, som jag alltid är mörkt, sen vet jag inte. Mm. Och är det riktigt uppfattat att ni träffades hemma hos henne i hennes lägenhet, eller var, ja, var träffades ni? Hemma hos henne. Okej. Och hur kom du hem till henne, eller hur kom du in i lägenheten? Jag för mig att, jag är inte helt säker, men jag tror att jag ringde henne och så kom hon ner och öppnade. Mm. Ringde på telefonen? Eller ja, ringde på porttelefon? Mobiltelefon. Okej. Okay. Och vad händer när du kommer in i lägenheten?
Jag minns faktiskt inte. Är hon ensam där eller är det flera? Alltså det är likadant där. Jag har ju läst att det har varit någon Peter där. Men jag kommer inte ihåg det. Mm. Utan, eller, jag visste inte att det var just Peter. Jag visste att det var en annan person där, men jag visste inte att han hette Peter. Mm. Är det så att när du säger att du inte kommer ihåg det, är det just hans namn du inte kommer ihåg eller är det att det är en person där? Alltså just hans namn. Och okay. Liksom, jag sätter bild på honom också och det är ingenting jag känner. Nej. Men vad är din minnesbild om antal personer i lägenheten om jag säger så när du kommer dit? Tre. Tre personer? Jag, Emilio och en annan. Mm. Och vad händer i lägenheten när du kommer dit? Hur menar du? Ja, vad gör ni? Jag för mig att jag hade en färdigmäckad joint. För att vi hälsade på varandra och så pratade lite och sen tände vi jointen. Mm. Och var är ni då någonstans? Jag tror vi var vid köksbordet. Okej. Okay. Har du någon uppfattning om vad klockan är då? Nej, jag tror att det var ganska tätt in på när jag kom. Mm. Och vad hände sen då under tiden du är där? Ja, jag har något minne av att vi lyssnar på musik och pratar. Kommer inte ihåg vad för musik eller vad vi pratar om. Hur är stämningen? Vad jag kommer ihåg så var den bra. Mm. Den här personen som är i lägenheten. Är det någon person som du har träffat tidigare? Jag kommer inte ihåg det personligen. Men jag har ju läst om att jag skulle ha träffat honom vid ett tillfälle innan. Och att vi skulle ha tagit ecstasy. Och anledningen till varför jag tror att det är så som man säger. Det är för att han kunde beskriva hur de ecstasyna jag hade var. Att det var Donald Trump på dem. Är det någonting som avviker från hur andra personers ecstasy-tabletter? Alltså de kan ha vilken symbol eller märke som helst. Mm. När skulle det ha varit i tiden? Det vet jag inte. Nej. Är det enda tillfället? Vad jag uppfattade som vad jag har läst så skulle det vara de två enda tillfällena. Men jag kommer inte ihåg att jag hade tagit ecstasy med honom. Nej. Och jag vet inte om han tog ecstasy heller för den delen. Men han kunde beskriva att jag hade Donald Trump ecstasy. Mm. Och därför drar jag själv slutsatsen av att det han säger där, att det skulle vara sant. Mm. För annars skulle han ju omöjligt kunna veta hur de var. Okej. Okay. Ja, vi får ju höra honom om det. Så när du träffar Emilia den här kvällen. Eller natten. Ja. Hur är hon klädd då? Jag för mig att hon hade ett par mjukisbyxor på sig. Men jag kommer inte ihåg färg då. Mm. Och på överkroppen? Jag vet inte. Mm. Var hon fixad eller hur såg hon ut i övrigt? Jag kommer inte ihåg. Mm. Vad hade hon för frisyr? Kommer inte ihåg det heller. Mm. Var hon ljushår eller mörkhårig? Kommer faktiskt inte ihåg det heller. Mm. Hade vi kunnat ta en paus när du är klar med det stycket eller om man ska lade? Ja, jag vill ställa någon mer fråga. Mm. Ja, vi tar någon fråga till och så tar vi pausen. Ja. Du berättade att ni är i köket. Mm. Vi har ju sett bilder från Emilias vardagsrum. Är det någonting du känner igen? Nej, jag vet om att jag själv har ställt mig frågan om jag känner igen. När det var en tavla eller något sånt. Att det var. Men jag känner inte igen det. Mm. Och glasen på bordet? Det är inte heller någonting jag känner igen. Däremot säger jag inte att det inte har varit där innan. Men det är ingenting jag kommer ihåg. Jag vet om att vi drack någonting. Men jag visste inte att det var exakt de glasen. Till exempel. Nej. Vad drack ni för någonting? Jag tog en grogg. Och sen vatten tror jag. Mm. Skulle du kunna berätta om
den narkotikan som du intog i hennes lägenhet när du var där? Menar du från, alltså från jag vaknade eller från jag kom till hennes? När du kom till henne. Om du minns, för jag uppfattade att du inte mindes den dagen. Men om du minns den dagen nu och vill berätta om vad du tog innan, så lyssnar jag gärna på det. Jag minns inte, men dagligen så tog jag liksom benzo och cannabis. Så jag antar att jag hade gjort det den dagen också. Mm. Sen när jag kom till Emilia så rökte jag en joint. Jag har en bild i mitt huvud att jag har med mig 3 benzo-tabletter som jag tar. Men jag har ju fått bekräftat att jag hade betydligt mer än 3 stycken. Men jag vet inte om jag tog mer än 3. Men jag vet om att jag hade 3 stycken lösa i fickan i alla fall. Mm. Och det minns du, att du hade 3 i fickan? Ja. Var det rätt? Du minns, du kommer ihåg att du tog 3 tabletter i lägenheten? Mm. Var befann du dig när du tog dem? Jag kommer inte ihåg. Om jag ska chansa lite så tror jag att det var i samband med att vi skulle röka jointen. Mm. Du behöver inte chansa, utan det är bättre att du säger vad det du minns. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Nej. Så du tog en joint och så de här 3 benzo. Mm. Och en grogg sa du också, ja. Jag tror att jag hade, ja, groggen var liksom efter vi hade rökt jointen. Mm. När man tittar på bilder ifrån lägenheten så ligger det en mängd patroner på hennes bord. Ja. Har du någon kännedom om dem? Mm, nej, alltså jag kommer inte ihåg att vi skulle ha tagit lustgas. Men Peter säger att vi har gjort det, så då antar jag väl att det stämmer. För det blir ju patroner där med. Mm. Men jag har inget direkt minne. Andreas, jag kan väl säga, och det är egentligen fortsättningen av förhöret här. Jag tror det blir enklare för alla om du berättar när åklagaren får, du berättar det som du faktiskt minns. Mm. Och sen får väl åklagaren möjligen då komma till sånt som har sagts under förundersökningen. Och ja, det är något som ska fyllas på, men det blir mycket lättare tror jag att hänga med i så fall. Ja. Mm. För min fråga är vad det är för någonting. Om du har kännedom om vad det är för någonting, de här patronerna. Mm. Nu har jag det. Mm. Nu efter? Alltså när jag läste allt material och sånt. Som jag hade visat dig en sån patron eller den bilden i november, då hade du inte vetat vad det var? Mm, jag vet faktiskt inte. Det är möjligt att jag har sett det innan, men jag hade inte dragit slutsatsen direkt att det skulle vara lustgas. Nej. Så det här du berättar om med lustgas, är det någonting du har läst dig till att det är lustgas? Eller vad, hade du kännedom om det i november? Vad lustgas var för någonting? Jag visste vad det var för att jag hade sett en kompis ta det. Men jag hade nog inte sett just själva patronen. Nej. Hade du någon lustgas hemma hos dig? Det vet jag faktiskt inte. Jag har läst att jag skulle ha haft det. Ja. Men det andra som vi gör så här, det du har läst, det kan vi liksom, det är precis som ordförande säger, att det får jag, åklagaren i så fall, konfrontera dig med. Jag vill att du berättar så som du minns. Ja, men som jag sa innan, alltså, min minnesbild av vissa saker har blivit förändrade. För nu har jag varit över 30 för och vi har pratat om allting. Och liksom så har det läggs till lite saker och så. Och så vet jag inte om det är så som jag minns det eller så som jag har lärt in med det, eller vad man ska kalla det. Jag har noterat här att du säger att du vet inte om det är lustgas hemma i november. Mm. Det var det som var svårt egentligen. Mm. Mm. Okej. Okay. Om du ville ha en paus så tror jag att det funkar att ta en nu i så fall. Mm. Mm. Då gör vi så. Andreas, jag utgår från att det räcker med en kort paus. 10 minuter. Ja, vi tar 10 minuter. Ses vi efter det. Så är det inspelningen att du fortsätter förhöret med Andreas Andersson. Det är åklagaren som ställer frågor. Varsågod. Mm, tack. Och då backar jag till de uppgifterna, Andreas, som du lämnade kring ditt narkotikaintag den 21. Och då sa du ju att du tog benzo och cannabis på dagen. Mm. Och sen en joint och 3 benzo-tabletter som du mindes hemma hos Emilia. Och att du tog någon grogg också. Ja.
Tog du någonting mer som du minns hemma hos Emilia? Inte vad jag minns. Nej. Kan du berätta sen vad det är som händer hemma hos Emilia? Så att ni lyssnade på musik. Jag kommer bara ihåg att vi lyssnade på musik. Sen kommer jag inte ihåg något direkt speciellt mer. Nej. Sen är min nästa minnesbild att jag får skjuts av han Peter som också var där. Och att Emilia också följde med och att jag blev avsläppt till vid dagiset eller något sånt. Och sen gick jag resten av vägen hem. Och vad är klockan då? Jag vet inte. Nej. Jag har ju berättat, och det har vi ju sett i Emilias telefon om ett telefonsamtal. Det kom ju även upp när jag hörde Emilias föräldrar. Ett telefonsamtal som Emilia skulle ha mottagit på natten. Och att hon skulle ha pratat med en person som heter Nawaf. Mm. Har du någon minnesbild kring det? Nej. Vet du vem Nawaf var? Nej. För det finns uppgifter, och det är uppgifter som vittnet har lämnat, och vi ska ju höra honom, så vi får se vad han säger här under den här rättegången. Men att du var i rummet när hon tog emot det här samtalet? Ja, jag har också läst det, men det är inget jag kommer ihåg. Nej. Och den här, för då säger du att nästa minnesbild du har är att Peter skjutsar dig. Mm. Vad är det för skjutsar? Vad får du, kan du beskriva vad det är han skjutsar hem dig? En större vit bil. Mm. Och varför skjutsar han hem dig? Jag för mig att jag skulle hem. Mm. Och varför skulle du hem? Det kommer jag inte ihåg idag. Nej. Och hur kommer det sig att han erbjuder dig skjuts hem? Jag kommer faktiskt inte ihåg om jag frågade eller han erbjuder sig eller så. Jag vet inte. Mm. Och sen så säger du att Emilia följde med. Mm. Kan du berätta hur ni satt i bilen? Nej, alltså det kan jag inte. Det är mer att jag har minnesbild på att jag sitter fram. Men sen vet jag inte var. Mm. Vet du var Emilia satt? Nej. Nu under sakframställan så visade jag ju en bild. Eller var ju flera bilder från en uttagsautomat i centrala Tollarp. Mm. Är det någonting du minns? Nej. Nej. Och så säger du att du blir släppt vid förskolan. Ja, Diamanten. Ja, varför släpper han dig där? Jag för mig att jag ville gå sista biten och få lite frisk luft. För jag brukade vilja röra på mig när jag går och lägger mig. Och likadant att ta frisk luft. Hur långt är det från den här förskolan hem till dig? Jag vet inte, men under 1 kilometer. Under 1 kilometer? Ja. Mm. Vad tar det tid att promenera hem? 8 minuter kanske. Mm. Minns du den här promenaden? Nej, inte minst. Hur vet du att du blir avsläppt där då? Jag för mig att jag blir avsläppt där i närheten. För att jag vill ha frisk luft. Mm. Men jag kommer inte ihåg vilken väg jag gick eller något sånt. Mm. Men när du säger att du har för dig att du blir avsläppt, är det en minnesbild du har eller är det någonting som du gissar att du blir? Alltså inte att jag vet att det var så, men jag har för mig att det var så, men jag kommer inte ihåg liksom vilken väg jag gick eller så. Mm. Och vad händer med Peter och Emilia? Det vet jag inte. Nej.
När du kommer hem, vad är klockan då? Vet inte. Vem är hemma när du kommer hem? Mamma och kanske lilla syster, men ingen av dem var vakna, så jag vet inte. Mm. Du, minns du när ni satt i bilen? Minns du vad ni pratade om? Nej. Eller om ni pratade? Nej, jag minns inte. Mm. I din telefontömning så har vi en bild som är tagen 04:47. Mm. Vet du vilken bild jag pratar om? Ja. Ja, kan du berätta om den? Det är en bild på mitt tak och vägg i mitt rum. Mm. Varför har du tagit den? Jag vet inte. Vad händer då när du kommer hem? Jag får mig att jag tar mig jacka och sånt sen på rummet. Och sen att jag satt och lyssnade på musik eller kollade på datorn eller något. Mm. Men jag är inte säker. Mm. Använder du din mobiltelefon? Jag tror det är antingen det eller datan. Vet du vad du hade din mobiltelefon med i läget? Nej, alltså jag får inte upp någon direkt bild att jag hade den i fickan eller i handen och så. Mm. Och så sitter du och lyssnar på musik, säger du, inne på ditt rum. Och vad händer sen därefter? Ja, sen vet jag inte hur mycket tiden går, men till sist så bestämmer man för att gå ut och ta en promenad. Mm. Hur kommer det sig? Jag brukar, eller jag ville liksom gå ut och gå och få frisk luft och röra på mig innan jag gick och la mig. Mm. Och vad är klockan då när du bestämmer dig för det? Jag vet inte. Nej. Jag vet, jag kommer ihåg att det fortfarande var mörkt ute, men jag vet inte hur mycket klockan var. Mm. För då är ju klockan, när du tar det här fotografiet, då är hon strax innan klockan 5 på morgonen. Men du har ingen minnesbild av hur länge du sitter och lyssnar på musik innan du bestämmer dig för att gå ut? Nej. Nej. Och när du går ut, vad har du på dig då? Jag kommer ihåg att jag hade min mörkblåa tjockjacka, den jag röker jag inte i. Och sen vet jag inte resten. Mm. Skulle du kunna berätta sen vad som händer? Bara en sak där. Mm. Är det rätt upp, är det samma jacka som du hade när du åkte till Emilia tidigare på kvällen där? Ja. Mm. Ja, då skulle jag vilja att du berättar sen vad som händer. Du säger att du går ut och går. Då vill jag först att du berättar var du går någonstans. Ja, samma väg som jag sa innan, att jag går utanför Emilias föräldrars hus till Pulkabacken och sen över väguppet och sen en raksträcka ut till brandstationen ungefär. Sen vet jag faktiskt inte vilket håll jag tog. Mm. Men sen så kom jag ut till kärleksstigen, satte jag mig och jag tror att jag rökte en joint. Och sen på något sätt hamnade jag i vattnet. Och sen det enda jag kommer ihåg är att Emilias mamma kom med en bil. Och att hon kallade på mig och för mig. Och sen att jag fick skjuts hem. Mm. Okej. Okay. Jag uppfattade att du inte mindes hur du gick hem efter att Petra hade släppt av dig. Mm. Ja. Hur kommer det sig att du minns så detaljerat hur det går när du lämnar ditt hus? Hur kommer det sig att den minnesbilden är så klar? Jag går alltid samma väg när jag går till byn eller så. Mm. Men är det då den berättelsen som du lämnar nu? Är det så som det brukar se ut eller minns du att du gick så? För det är ju två skilda saker. Ska jag veta, Alice, det var så jag alltid gick så. Jag vet inte om det är så min minnesbild är eller att jag helt enkelt tänker på något annat tillfälle när jag varit ute och gått. Mm. Men att du gick ut och gick, är det en riktig minnesbild? Mm. Mm. Det minns du? Ja. Mm. Och så säger du att du gick och gick vid kärleksstigen. Ja. Ja.
Jag tänker, vi har ju en karta över, över Tollarp. Du kanske vill visa om jag plockar upp den. Eller vad sa du? Om du skulle kunna visa hur det gick. För nu berättade du så detaljerat. För kärleksstigen visade jag ju på de här drönarbilderna vad, de, vad den var. Men jag skulle vilja att du visade här och nu. Ja. Ska vi göra det rent praktiskt? Åklagaren tänkte sig att åklagaren använder musen och så får Andreas visa då på det viset vad han har gått. Och vilken sida är vi på då? Vad har vi då? Då är vi i min PowerPoint-presentation. Vilken sida? Tre. Jag vet inte om du ser bäst där. Om du tittar på den bilden som du har framför dig, ja. Så kanske du kan förklara och så följer jag här på kartan. Ja, där det står Tre kvinnors väg. Mm. Mitten längst uppåt. Där börjar jag gå. Sen rakt fram. På samma väg så här. Ytterligare. Där ja. Och sen lite till. Där är typ pulkabacken. Mm-hmm. Och sen. Ja, sen där det är vänster. Där. Nej, tillbaks. Alltså det blir jättesvårt så. Mm. Men kan du på något sätt, var landar du någonstans? Du säger kärleksstigen. På något sätt, hur tar du dig ner dit? Jag kommer inte ihåg vilken väg jag gick. Du var ju ganska detaljerad nu när du pratade. Ja, fram till brandstationen. Ja. Mm. Och var ligger brandstationen? Ja, alltså jag vet inte vad jag ska peka ut på den här kartan. Nej. Kan du eller känner du igen någon gatuväg här? Eller gatunamnen här? Alltså den jag känner igen, det är ju Odenvägen där Emilia bodde. Mm. Men innan jag blev häktad så visste jag inte att det är Odenvägen. Nej. Okej, så du går från Tre kvinnors väg och sen vid pulkabacken, säger du. Och det var det grönområdet vi såg. Och sen går du ner. Går du genom på någon gata ner eller går du genom grönområde? Alltså jag går på asfalt. Mm, okej. Och sen vad säger du att du, var hamnar du till slut när du är ute och går? Vid en bänk vid kärleksstigen. Okej. Okay. Och vad hände vid den bänken vid kärleksstigen? Jag för mig att jag tog upp en joint och rökte. Jag vet inte om den var halvrökt redan och att jag hade släckt den innan. Eller om jag tände en ny. Okej. Okay. Var har vi kärleksstigen här på kartan? Vet du åklaren nu? Ja, det får ju Andreas berätta var han hamnar någonstans. Ja. Vet du var vi är då, Andreas? Inte helt lätt alltså, nej, alltså jag vet ju att det är vid vattnet, men alltså jag känner inte igen den här kartbilden. Nej, vi släpper det. Frågan var väl då den här bänken nere vid kärleksstegen som du har sagt. Ja, jag rökte och sen så någonstans där så trillade jag i vattnet.
Och sen, sen tog jag mig upp. Jag hamnade i chock. Sen är min minnesbild att jag gick upp på vid kärleksstegen, vid den bron vi har pratat om, där det skulle ha stått en cykel. Så inte på den bron, men vid det, eller där de hade hittat en jacka på taket. Om ni vet vad jag menar. Där är det liksom stentrappor som man kan gå upp, och så kommer man upp till E22. Och sen därifrån gick jag liksom på vägrenen mot Kristianstadhållet. Men sen efter det så kom jag inte ihåg något. Och det, jag kan inte ens säga med säkerhet att det var den vägen jag gick upp där på den stentrappan. Utan det är så jag för mig att det var, men jag kan ha fel också. Axonaskolan har nämnts i något förhör. Ja. Var du vid Axonaskolan vid något tillfälle? Axonaskolan ligger ju lite över kärleksstegen. Den, alltså det är ungefär, kärleksstegen är ändå på Axonaskolans liksom tomt, eller vad man ska kalla det, men det är ändå allmänt. Och när du är där vid den här bänken och röker, ja, hur är ljusförhållandena då? Alltså hur ljust det är ute? Eller om... Ja, ljust eller mörkt, eller hur ser det ut ute då? Jag får inte upp någon bild i huvudet. Men jag för mig att det fortfarande var relativt mörkt ute. Och hur var vädret? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag har ju ställt frågor kring vad klockan kan ha varit. Vad är klockan nu då när du är där nere? Ingen aning. Såg du någon när du var där nere? Jag minns inte. Hur länge satt du på bänken? Jag vet inte. Faktiskt. Nej. Är det för att du inte minns, eller för att du har svårt att uppskatta tiden? Jag minns inte, och sen är det svårt att uppskatta tiden när man är påverkad också. Och sen skulle jag vilja att du berättar, när du lämnar den här bänken, vad tänker du då? Var är du på väg då? Jag vet inte. Alltså jag är på väg mot att följa kärleksstigen mot bron, så att säga, men jag vet inte vad jag tänkte eller så. Var skulle du ta vägen? Jag vet inte. Bara gå under. Var var din mobiltelefon i det här läget? Jag tror den var hemma. Brukade du lämna din mobiltelefon? Ibland gick jag och lyssnade på musik, ibland gick jag och pratade med kompisar, så ibland gick jag utan mobil. Är du en person som har koll på laddningen på din mobil, eller brukar den få ladda ur och så laddar du den då, eller är den ständigt laddad? Ständigt laddad är den inte, men för det mesta är den laddad. Vet du hur det var den här dagen? Jag vet inte. Och sen berättar du att du ramlar i vattnet. Då vill jag att du berättar, från det att du lämnar bänken, vad är det som händer då? Min nästa minnesbild är att jag hamnar i vattnet. Var är du då någonstans? Jag kan inte säga exakt, för jag vet inte. Hur kommer det sig att du har en minnesbild ifrån det? Jag har en minnesbild av att jag satt någonstans på den bänken, så att säga. Jag får upp det i huvudet. Du får upp det i huvudet? Och sen är nästa minnesbild att du ligger i vattnet? Ja, och försöker ta mig upp. Och hur ramlade du i vattnet då? Varför ligger du i vattnet? Jag vet faktiskt inte. Jag för mig att jag snubblade, men jag vet inte. Hur är området runt kärleksstigen i det här läget? Jag kommer inte ihåg faktiskt.
Och vad berodde det på att du snubblade här? Jag vet inte, antagligen var påverkad. Mm. Påverkar det balanssinnet när du påverkar? Ja, det kan det göra. Mm. Har du hamnat i vattnet tidigare när du varit ute och promenerat? Nej, men sen har jag inte gått mycket vid kärleksstigen heller. Mm. Vad är det som gör att du går ner till kärleksstigen den här dagen? Jag vet inte. Beskriv vad det är som händer när du ligger i vattnet och vad du upplever då. Alltså känsla eller tanke? Eller... Ja, både känsla och tanke, men framförallt hur det ser ut och din omgivning och hur din kropp förhåller sig till vattnet. Det vet jag inte. Jag ramlade i vattnet och min första tanke var att jag skulle... Min första känsla var att det var kallt. Min första tanke det var att jag skulle ta mig upp därifrån. Mm. Kan du säga någonting om hur området såg ut när du är i vattnet? Vad är det du ser när du tittar upp? Jag vet inte. Faktiskt. Ser du några lampor eller ser du hus eller ser du träd? Jag vet inte. Jag vet om att det är träd och det är hus på andra sidan och sånt. Men jag kan inte säga att jag kommer ihåg det. Men är det detsamma som när du säger att du vet om att det är hus och träd? Var det så i det området där du trillade i? Ja. Okej. Okay. Vet du exakt var du trillade i? Nej. Nej. Ropade du efter hjälp? Jag vet inte. Nej. Hur mycket av din kropp blev vattentäckt? Jag tror inte att jag doppar huvudet, men jag är osäker. Mm. Och vad säger de om djupet på den här platsen? Alltså jag kommer inte ihåg det idag. Det enda jag vet är att jag försökte ta mig upp. Mm. Att jag liksom, jag hamnade i chock. Trillar du på sidan eller rakt fram eller hur? Kommer inte ihåg. Mm. Och när du är i vattnet, står du i vattnet eller ligger du ner? Eller hur är din kropp i vattnet? Kommer inte ihåg. Mm. Du såg du träd och hus när du trillade i vattnet? Eller vad sa du? Om du såg några träd och hus när du trillade i vattnet? Ja, för mig då. Ja. Vilken sida är du av ån när du... Jag menar om vilken sida? Ja, du säger att du är på kärleksstigen. Men vilken sida ser du hus och träd då? Om man säger så istället. Jag vet inte vilken sida så, men det är Axonaskolan, vatten och sen andra sidan är den jag tänker på att jag såg. Mm. Och vilken sida tar du dig upp på när du säger att du försöker ta dig upp eller tar dig upp i vattnet? Nu förstår jag inte riktigt. Tar du dig upp på samma sida som du trillar ner eller på den motsatta sidan av åkanten? Jag förstår fortfarande. Var tog du dig upp? Va? Hur tog du dig upp ifrån vattnet och var? Jag vet inte. Nej. Vet du om du fick hjälp när du tog dig upp? Nej, jag vet inte. Kan det ha varit så? Jag vet inte. Mm. Vad är ditt nästa minne? Det är att jag går på E22 och sen vaknar jag upp och ser Emilias mamma och hennes bil. Mm. Och var ser du den bilen? Mitt minne är att det är vid Q-star-macken. Vid Q-star-macken? Ja. Mm. Minns du hur du tog dig upp till vägen?
Nej, alltså, nej. Petra hördes ju här idag och du tog ju del av det förhöret. Ja. Mm. Hon berättar ju att du är på samma sida som hon kommer körande på. Mm. Och hon kör ju riktning mot Kristianstad. Ja. Hur kommer det sig att du är på den sidan? Jag vet inte att jag har varit på den sidan. Mm. Men hon säger ju det. Ja, och jag säger att jag inte vet. Mm. Jag utgår ju från då vad målsägande säger här. Och det finns ju även andra vittnen som ska höras i samband med att du har observerats på vägen. Ja. Men jag uppfattar ditt svar som att du inte kan förklara vad du gör på den sidan. Nej, mitt svar var att jag vet inte att jag har varit på den sidan. Nej. Ifrågasätter du det Petra berättar idag? I och med att jag inte vet så vet jag inte. Nej. Nej, jag bara undrar om du ifrågasätter hennes uppgifter. Nej, men sen har jag ju läst att det är flera som har från Åkla eller Önus som har sagt att jag är på Önus-sidan medan de ringer till polisen och sånt. Och det berättar ju Petra också att det är där hon plockar upp dig. Jag gick ju igenom en händelserapport under min sakframställan om tidpunkten för när du skulle blivit upplockad. Eller tidpunkten för när man kontaktade polisen därför att man såg en person ute på vägen. Mm. Och Petra har ju här idag berättat att ja, det var runt 13.30. Och jag vill att du försöker förklara det tidsspannet från det att du bestämmer dig för att ta en promenad efter att du har varit på ditt rum. Vad det är som händer under de timmarna fram till dess att Petra plockar upp dig. Ja, utöver det jag berättat så vet jag inte. Mm. För det är ju ganska många timmar. Ja, det är en del. Jag vet inte när jag lämnade min bostad heller. Mm. När du lämnade din bostad, pratade du med din mamma då? Jag vet inte. Mm. När går hon? När lämnar hon på morgonen? Jag vet inte, det är olika. Mm. Vi får ju höra henne vad hon säger om hon pratade med dig på morgonen. Ja. Men jag uppfattade att du sa att det var mörkt ute. Relativt. Relativt mörkt. Och vad lägger du i det ordet relativt? Som utomhus nu skulle jag väl säga relativt mörkt. Okej. När du sitter på jag måste bara försöka förstå vad du menar med den här långa, de här många timmarna. Men när du sitter på bänken till exempel, hur länge sitter du där? Som jag sa, jag vet inte. Och när man är påverkad så har man inte samma tidsuppfattning. Mm. Och vattnet. För där säger du att du vaknar upp. Hur länge är du i vattnet? Mm. Nej, jag har inte sagt att jag vaknar upp. Andreas sa att han vaknar upp när han är på E22 och säger. Mm. Men du fick en minnesbild ifrån. Det är så du säger. Ja. Att du får en minnesbild då när du... Ja, just det, att det är en minnesbild du får att du hamnar i vattnet. Ja. Så vad jag menar på det är att du har en tanke kring det och kan kanske berätta om det. Så hur länge var det där? Ingen aning. Mm. Hur reagerar din kropp på att hamna i vattnet? Jag hamnar i chock och sen vet jag inte om jag däckade av. Mm. Och var däckade du av någonstans? Det vet jag inte. Nej. Minns du resan? För du säger att du såg Petra och sen har du en uppfattning om att det inte var på samma ställe som hon berättar om, det vill säga vid Orkla, utan du säger Q-star istället. Ja. Mm. Däremot säger jag inte att hon ljuger, men min uppfattning är ändå att jag ser Q-star-skylten. Mm. Var är det du ser henne någonstans? Är det när hon åker i riktning mot Kristianstad eller är det när hon har vänt och kör tillbaka? Min uppfattning är att hon kör in vid Kustermacken och vänder liksom så man kan köra ut mot E22 igen och så står hon där. Mm. Så där ser du henne? Min uppfattning är att det är där, ja. Okej.
Minns du vad som hände då när hon kommer körande? Alltså när jag är i bilen eller innan. Mm. Hur hamnade du i bilen? Jag för mig att hon, nu sa inte hon detta, men jag för mig att hon gick ut ur bilen och kallade på mig eller skrek Andreas. Och då har jag minnesbild på att jag vaknade upp och att jag tog mig upp från marken och tog mig in i hennes bil. Mm. Och när du säger att du tog dig upp mot marken, eller från marken, på vilket sätt förhöll sig din kropp på marken? Vad sa du? Hur var din kropp på marken? Eller du tog dig upp ifrån marken, vad menar du med det? Min minnesbild är att jag ligger på marken, på typ mage, typ på vägrenen eller halva i diket och halva på vägrenen. Och sen att jag tar mig upp, har blicken liksom mot gatan och sen går jag vänster på vägrenen. Mm. Så din minnesbild är att det är hon som kallar på dig och inte tvärtom? Ja. Ja. Vad, kan du berätta sen vad det är som händer? Jag får skjuts hem. Jag kommer inte ihåg någonting under bilfärden. Jag kommer inte ihåg det heller. Eller jag kan berätta det jag kommer ihåg istället. Mm. Kommer in i bilen. Sen är jag hemma. Kommer innanför dörren. Tar en handduk och torkar av växtdelar och sånt för mig. Sen går in i duschen, tar en dusch och sen går och lägger mig. Sen vaknar jag upp av att två ambulanspersonal eller vad man ska kalla det, sitt, eller väcker mig eller så. Mm. Petra berättade ju om i sitt förhör att du ställer frågan om hon är arg på dig. Mm. Är det någonting du minns när jag redogör för det? Nej. Men. Ifrågasätter du det, hennes uppgift? Att hon har sagt så? Eller att du ska ha sagt så? Nej, jag ifrågasätter inte det. Nej. Men du säger att du minns inte den resan hem överhuvudtaget? Ja. Mm. Hur kommer det sig att ditt minne är så selektivt? Att vissa minnesbilder är klara och andra är helt borta? Kan du förklara det? Jag vet inte. Nej. Jag känner som så, jag kan ju inte säga mer än det jag vet eller vad man ska kalla det. Nej, och men jag känner att jag måste ställa frågan om du förstår vad det är som händer när det är så. Har du något minne av att du träffar mamma, din mamma den dagen? Ja, när ambulanspersonalen är då. Mm. Och vad pratar ni om? Jag kommer inte ihåg. Kommer du ihåg att du ringde eller att du pratade med Petra på kvällen och tackade för skjutsen? Ja. Det kommer du ihåg? Det kommer jag ihåg. Mm. Berätta om det samtalet. Ja, jag vaknade. Jag vet inte, det var någon gång på kvällen. Jag vet inte när. Känner mig mycket bättre skick. Sätter mig i soffan och pratar lite med min mamma. Och sen så kom vi fram till att jag borde ringa och tacka Petra. Men då var du bättre, säger du? Ja. Ja. Jag hörde ju också Petra om ett sms som din mamma ska ha skickat om en väska. Ja. Är det någonting du känner till? Ja. Mm, kan du berätta om det? Ja, när jag satt och pratade med min mamma i soffan så pratade vi om jag hade blivit av med saker till exempel. Och så kom jag bara att tänka på den och jag visste inte vad den var. Mm. Så det var så du kom på att du... Ja. Okej, okay, då visste du inte vad den var. Ja, precis. Mm. Och var var väskan då? Vad hade hänt med väskan? Hur menar du? Ja, vet du vad som hade hänt med väskan? Nej. Nej. För jag har ju pekat på en väska här i det här målet. Ja. Som anträffades nere vid Vramsån. Ja.
Och jag har förstått under din sakframställan att du har vidgått att det är din väska. Ja. Ja. Är det den väskan som din mamma frågar efter? Ja. Är det den väskan som du hade med dig till Emilia samma kväll? Ja. Mm. Och så berättade du att när du gick hemifrån, om vi backar här, och så, när du gick hemifrån så hade du med dig väskan för att du skulle sälja ett par byxor till Emilia. Ja. Vad hände med den försäljningen? Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg att jag har sålt dem. Du minns inte det? Nej. Nej. Jag känner att jag skulle behöva ta en paus. Mm. Vi ska ändå snart sluta för dagen så att klockan får gå en dag vid lämpligt tillfälle här. Ska vi ha någon mer fråga kring det nu? Jo, det finns anledning att komma tillbaka till det här med den här väskan. Så vi kan ju lämna det. Men när du kom hem så säger du att ambulanspersonal kom hem till dig. Ja. Vad gjorde de hemma? De kollade så allt var bra, mamma. Ja, och varför var de hemma? Alltså, jag vill ju säga att jag inte vet. Men jag vet ju att nu efter vet jag att Petra hade ringt dem. Eller att hon hade ringt min mamma, att min mamma hade ringt dem. Men då visste jag inte det. Nej. Och sen berättade du att du sitter i soffan och pratar med mamma att du var bättre då. Och att ni ringde till Peter och tackade henne. Ja. Vad hände sen under kvällen? Jag kommer inte ihåg. Hade du någon flickvän vid den här tidpunkten? Ja, det hade jag. Vem var det? Rodina. Mm. Var Rodina hemma hos dig den här kvällen? Jag kommer inte ihåg. Mm. Under min sakframställan så visade jag ju övervakningsfilmer från en närlivsbutik i Tollar. Mm. Och då är det ju två personer varav jag påstår att den ena personen är du på kvällen. Mm. Ja. Är det riktigt? Ja, det var jag på den bilden. Det var du på den bilden. Minns du att ni var där i den butiken på kvällen? Nej, idag minns jag inte det, men vi brukade vara. Mm. Minns du att du var tillsammans med Rodina på kvällen? Just nu så kommer jag inte ihåg. Nej. Hur var din hälsa i övrigt där under kvällen? Just då var det bra. Men sen på natten där, på samma kväll eller på natten där, så fick jag någon influensa eller något liknande. Mm. Vad var det för influensa? Hur yttrade den sig? Ja, jag kräkte oregelbundet. Hade feber. Kunde inte äta eller dricka någonting. Drack jag. Alltså, något jättelite så spydde jag upp det direkt. Mm. Var det någon annan i familjen som blev sjuk? Nej, inte vad jag vet. Nej. Bodde Rodina hos dig under den här helgen? Nej, jag vet inte. Nej. Jag minns om att hon var med mig när jag var sjuk någon gång, men jag kommer inte ihåg vilken dag exakt. Mm. Hur länge var du sjuk? Det var rätt länge. 7-9 dagar kanske. Mm. Sökte du vård i något tillfälle? Nej. Någon avslutande fråga om det är så, sen får vi bryta för dagen. Nej, jag stannar där. Ja. Då avslutar vi förhöret för dagen.